kvinna sa: "Tala till oss om smärtan." Och han sa: "Er smärta bryter sönder det skal som omger ert förstånd. Så som fruktens kärna måste brista för att dess hjärta ska framträda i solen, måste även ni känna smärta. Men om ert hjärta kunde förbli i förundran över ert livs dagliga under, skulle smärtan inte förefalla er mindre sällsam än er glädje. Och ni skulle erkänna ert hjärtas växlingar så som ni alltid har tagit emot årets växlingar som går fram över era åkrar. Ni skulle med upphöjt sinne genomlida er sorgs vinter. Mycket av er smärta har ni själva valt. Det är den bittra dryck med vilken läkaren inom er helar ert sjuka jag. Lita därför på läkaren och drick hans helande dryck i rofylld tystnad. Ty om hans hand än syns tung och hård, styrs den dock av den osynliges ömma hand. Och fast den bägare han överbringar bränner era läppar, har den blivit formad av den lera vilken krukmakaren fuktat med sina egna heliga tårar.